någonstans. Mm. Ja, du tittar noga men du kan faktiskt inte se att det verkar finnas någon. Ni gör ett svep kanske runt området. Ni kan slå varsin subterfuge plus mind bonus. Åh! Oh. Oj! Natural 20. Aj. Gorm. Och Andros lite efteråt. Alven känner sig inte alls riktigt hemma här i skogen, verkar det som. Nej, för han var egentligen en grottalv. Ja, någonting, jag vet inte. Du ser ganska tydligt att det leder spår. Nu blir en jättefin pil här. Oh, vad fin den blir. Så. Spår från och till och i den riktningen från de här kobolderna. Ah. Jag undrar om de inte kom därifrån. Bau var inte riktigt säker på det. Nej, jag försöker följa efter. Eller försöker nosa upp spåret. Jag pekar upp spåret. Ja. Det här spåret. Ja, när de pekar ut det så ser du naturligtvis. Ja, jo. Men ja. Någonting har gått här i alla fall. Jag ser spåren. Sen när de går och tittar på dem så går jag och plundrar kobolderna. Mm. Yes. Jag har kikat igenom de här. Inte jag så. Ja, de har ju på sig enkla små läderrustningar. Jävligt små. Ja. Alltså ingen. Ja, och ganska så primitiva spjut och slungor. Ja, inget är värde. Nej, de har ingenting på sig. Annat än dess värdefulla liv. Mm. Tycker Anders börjar bli lite creepy faktiskt. Nej, hur som helst. Ja, det var det jag var klart. Men han gör lite dans runt dem också. Så här, lalalala. Jag måste studera från alla håll. Så. Jag har fått noga anteckningar om hela processen. Jag plockar på mig slingorna i alla fall. Ja. Så jag tog 4 slings där, om de hade 4. Sammanlagt. Så det var 5. 6. 6 stycken. Ja. Jag menar, man kan ju åtminstone få några koppar för dem, tänkte jag. Ja, lite skulle du kunna få det för dem. Läderrustningen skulle du också, alltså du kan ju ta det här och slänga in i vagnen. Ja, jag har skrivit det. Tar ju inte mycket plats. Kan du kolla över om mina pilar ser hela och fina ut med? Slå en 50% chans för varje av dem. Högt och bra. Ja, hitta en i alla fall. Ja. Ja, då kollar jag mina med då. Ursäkta. Högt och bra, sa vi. Ja. Inte bra. Det var bättre. Ja, men. En var hel. Ja. Ni kan ju slå en mind plus knowledge. Du var rolig. Det blir lite blöt i byxan, tyckte jag. Ja. Nu ska vi se när jag slår. Det är jätteroligt bara för det. Nej. Oj då. Var du ranger, Roger? Jajamän. Jajamän. Nej, men Andros, du slås ut av tanken att kobolder så här, som bara är ett litet rövarband, de brukar oftast ha mer prylar på sig. Men de här var bara utrustade med rustning och vapen. Så de utgår definitivt någonstans ifrån. Och kanske bara var en liten del av en större grupp. Ingen av dem verkade heller direkt ha så där väldigt tydligt kommando. Det här var kanske bara en liten
scout-förtrupp eller något sånt, en scout-trupp. Mm. Hur långt är det till nästa by nu härifrån? Ja, nu har ni egentligen kanske en hel dagsmarsch härifrån. Okej. Okay. Om vi följer de här spåren så kanske vi leder oss till något lite fler. Mm. Kanske ett litet läge med koboldläge. Ja. Koboldläger har jag hört brinner fint. Ja, det är ju spännande. Behöver vi plåstra om Gormel eller han Connell? Ja, alltså ni kan ju lägga ett förband på honom i alla fall så klarar han sig själv. Kan ge han en liten procent. Alltså, vi ser 50-50 här, slår jag högt så har han med sig en potion. Han hade inte med sig en potion själv. Så han kryper ihop i vagnen. Aj. Så det är väl säkert det också. Nej, men om han klarar sig så smyger vi väl efter. Det är väl på morgonen nu då, eller? Mitt på dagen, eller? Ja, ni har inte kommit alls. Det är fortfarande förmiddag. Mm. Så att... Ja, men vi följer med spåret. Mm. Absolut. Ni behöver inte följa spåret sådär jättelänge. Kanske en halvtimme eller någonting i den stilen. Så kommer ni fram till det. Trängen blir väldigt kuperad och det blir nästan som små som kullar så här. Och, på ett ställe så sticker upp en liten bergsknalle. Och ni ser på håll att det där finns det en öppning i berget. Är det bara berget? En ganska så stor öppning. Blir det inte någon grotta av något slag? Ni kan slå en likadan subterfuge plus mind bonus. Här gör du fortfarande när jag tänker. Gorm, du lägger definitivt märke till att det har varit rörelse fram och tillbaka utanför den här grottöppningen. Och du ser också lite spår av att det ligger lite så här, typ djurben och sådär utanför. Mm. Vi smyger väl på. Jinkies, we found a lair. Vi smyger fram dit. Ja, ni smyger fram dit, ja, jag kommer följa på avstånd. Ja, det är en rätt så bred grottöppning. Det är ju alldeles kolmörkt där inne. Jag får ta fram min lanterna och lysa då. Estegorm har ingen... Nej, han är huffling så att han har inget... Men no more civil. Jag ser... Ser du något? Inte när han säger att det är bäckmörkt. Ja, du har tillräckligt mycket dagsljus faller ju in i grottöppningen här i alla fall. Så en bit in ser du. Men du behöver ju en liten ljuskälla längre in för att kunna se något överhuvudtaget då. Mm. Får jag se, du var gnom va? Du har ju också samma low light. Jo, jag har bara på här. Däremot har du haft en half orc eller en dwarf, där han har dark vision. Jag går fram till grottöppningen där de andra står. Så tar upp en sten och kastar light på den och kastar in den. Okej. Samslut på den. Jag flyttar jag den. Haha! Och jag ser fortfarande inte ett skit. Har du inte fått fyr på lampan? Jo, men han skickar ju in en sten här inne. Ja, med light på. Hur mycket lyser en sån? Den lyser som en fackla nästan. Ja, 20 foot radius. Så. Ja, precis. Mm. Fan, då ser jag. Ja. Så. Så du ser ju faktiskt rätt bra eftersom du har low light vision. Så att du ser ju en bit utanför den här radiusen också.
gör jag. Gorm har inte det, men... Vad sa du? Gorm har ju inte det, men... Nej. Nej, nej, Gorm, nej, förlåt. Nej, helt rätt. Andros och Baumo ser det. Men du ser ju i radien på den här då. Ja, precis. Jag har min crossbow dragen. Jag koncentrerar mig på det och håller mitt crossbow i stadigt grepp. Mm. Och Mark, du är störst, du går först. Jag håller mig liksom lite så här, försöker... Andros, han verkar lite klent byggd, så att han får hålla sig lite bakom. Ursäkta mig, det är som att jag tillbringat 40 år mitt liv inlåst i ett laboratorium med böcker. Vad hittar vi för gott här nu? Får du snart kasta en sten till, för nu ser jag inte ett skit. Eller så kastar vi samma sten framåt lite. Ja, okej. Okay. Det är dessutom fördelar vi inte lyser på oss själva. Mm. En ganska så fuktig, tråkig grotta. Alls vidare trevlig. Med den där tjocka spindelnät som hänger där. Hur tjocka? Ganska kraftiga, men de ser ganska gamla ut faktiskt. Kanske har varit använda någon gång, men ja. Var lätt begagnade. Mm. Hör vi någonting alls? Om ni lyssnar någon specifikt så kan ni få slå varsin listen check. Och då slår ni Subfuge plus Mind. Bonus. Jag lyssnar så in i helvete. Ja. Ska man denna grön där. Vad ser vi? Vad är era slag där? Ja, oj, oj, oj. Ja, ni tycker nog att ni kan höra lite ljud härifrån. Ska jag bara... Vi har en öppning där. Vi har en öppning åt det hållet. Åt vilket håll hör du ljud? Åt det högra här. Den högra gången. Här borta. Precis där borta. Stopp! Kasta in sten. Jag vill att Baumo, du slår en Subterfuge plus Mind. Trap. Du ska se vad vi har den. In retrospect kanske Rowan skulle gått först. Ah! Vad har man? Men det har inte lika bra kött sköld. Oh, det är precis. Very good, sir. Ta ett steg bakåt, Baumo. Ah, han har ju den fortfarande. Så, bort med den. Ska på rätt layer också. Map layer. Och ställa oss och ropa ni där borta i mörkret, kom fram era jävlar. Just Alven upptäcker att ajajaj, det här var ju banne mig en här var ju en ett hål i marken, ganska så väl kamouflerat. Det var ju tur att jag inte steg ner där. Vilken tur jag hade. Ja. Går du gå runt kanten eller? Ja, det kan du göra. Det är inga problem att komma runt så. Ljudet hörde vi längre in, va? Ja, det kom längre in därifrån. Han markerade hålet, så jag går där han har gått. Okej, okay, vänta lite. Håll er positionen där. Ska jag flytta upp lite. Kasta stenen.
Då ska vi se. En flygande mare, eller vad är det? It's a thingy. It's a thingy, my Bob. Ah, ni får det. Farliga djur. Is that a dire squirrel? Om det ändå vore så väl. Vad tog den vägen? Jag såg ju den nyss. Hallå. Men hjälp. Där är den. Haha. Okej. Nej, det är någonting som det är svart och vitt, ganska så stort. En grävling. Nej, den har en lång svans. En skunk. Den vänder sig mot dig. Tvättbjörn. Den vänder sig med vilken ände? Bakdelen. Japp. Jag vill ha ett initiativ innan du gör så. Initiativ. Oj. Vad var det? Det var T20 plus dex eller var det? Nej. Ja, T20 ja. Plus dex bonus. Mm. Natural 20. Oops, hejsan. Jaha. Så står den där sin längst bak också. Ska jag slå för den här markapären. Okej. Ni som är först på dexen här, ni kan göra en move om ni vill det. Dock, om ni redan har, nej, som ni redan har passerat den här hålet, så kan ni börja en move action, alltså 6 stycken steg. Så varsågod att göra det, Gorm och Baumo. Vill man flytta sig då? Ja, det vet du inte. Det får du bestämma dig för. Ja, precis. Shoot it. Shoot it. Precis, det var det jag funderade på. Brave Sir Pomor, bravely ran away. Jag funderar på att skjuta på eländet. Absolut, varsågod. Och då var det samma, jag skjuter. Det är en träff. Så slår vi skada. 4. 4. Oj, nu ser det ut så. Okej. Det var din action. Och det var Baumos action. Och nu är det min action. Smet du Baumor? Det är fege kräk. Jag ser han där runt hörnet. Då ska vi se. Allting i rakt framåt. Vill jag, alltså Gorm och Andros, jag vill att ni gör en fortitude save. Och det är, ska vi se om jag har det. Är level plus är strength bonus. Oh good. Oh, very good, you know. Ni bör slå 13 eller högre. Nope. Jo! Oopsie daisy. Every creature within the cone must make a DC 13 fortitude save or be nauseated for 2d10 plus 10 rounds. That's not very nice.
Så det blir... Woho! Ja, så du. Nej, nu gör du på din. du har också då automatiskt minus 8 penalty på din communication skill. Ja. Oh no, not communication. Oops. Vad är nauseated då? Jo, experiencing stomach distress. Nauseated creatures are unable to attack, cast spells, concentrate on spells or do anything else requiring attention. The only action such a character can take is a single move action per turn. Så jag är helt värdelös. Yeah. Talk. Yes. Oh god. Well, that was fun. Jag spyr för sin ner i hålet. Ja, precis. Du gör en sån studentspia. I don't remember eating that. Ja, du får ju röra dig om du vill. Spyr lite. Vingla bort dit. Okej. Okay. Jag tolkar med munnen på Bobbos tröja. En ny runda. Det är Gorm först. I shoot again. Ja. Får jag? Oj, oj, oj. Slå igen. Jag kunde inte slå det. Jag slog inte förra rundan. Men då slår vi en vanlig D20, va? Ja. Nej. Natural 20. Max ja. Damage. 8. Och sen hötte jag väldigt kraftigt med pilbågen med så det blev mot i. Nej. Usch, det tyckte den inte om kan jag säga. Baumor. Ja, jag flyttar med. Lite. Ja, det får du ja. Absolut. Men jag fick inte gå så långt. Eftersom jag stod vid hålet. Ja. Yes. Ja, Baumo kliver väl fram och skjuter. Ja. Fjorton. Tyvärr så är det en miss faktiskt. Jaha. Ja, men å. Då ska jag slå en sån till. Faktiskt, det har jag ju glömt. Det var lite dumt, men då provar vi igen. Ja, det hjälper inte mycket faktiskt. Med den. Samma. Då ska jag göra så här. Ja, man ser. Där dyker någonting. Shite. Men innan dess så får Andros försöka göra någonting. Ja, jag kan bara gå så. Ja. Running away. Ja. Run away. Den här skunken, den schappar verkar det som. Men samtidigt så dyker det upp kobold här bak där i den andra grottöppningen. Jag kan inte göra så jäkla mycket. De, en, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, sex. Och han går en, två, tre. Han går direct for the prize. Han, nummer 9, anfaller dig med ett spjut, Gorm. Aj! Det gjorde han inte alls. Jag stod graciöst väldigt still. Ja. De andra två försöker attackera med sina slings.
Ja, AC15. På mig? Ja. Nej. Nej. 19 måste du komma upp över. Oj, oj. Då ska vi se här. Vad hade jag honom? Bara. Han är här. Just be too nasty, wouldn't it? Yep. Ja, wow, det funkar inte så bra. Okej. En ljusblixt kommer ner ifrån mörkret här nere. Och precis att man kan se dig om. Träffa dig om. Nej! Den gör en väldigt välbekant skada på en D4 plus 1. Det var ju snällt. Oj. I mean very very much trouble. Då kan du göra det, du pekar du bara på din nej, du kan ta om du tar den gröna och markerar den så kan du skriva minus 4. Om du vill eller så sätter du den på den röda. Det går också bra. Ja, jag satte den på den röda. Ja. Aj skriker jag. Yes. Det var det. Då har vi Gorm. Ja. ja. Du kan suga din potion om du vill och röra dig. Ja. Det tror jag nästan att jag gör. Men frågan är, kan jag smita förbi dem där borta, det lilla gapet? Ja. Upp mot Andarus. Där uppe kan du göra det. Mm. 1, 2, 3, 4, 5 va? Ja, då kan du ändå upp till 6. Ja. Och sen, vad heter det nu? Jag suger väl i mig den där potion då, så att jag får. Det var en D8 plus 1. Ja. D8. Plus 1. Ja, jag är hel igen. Ja. Då, Bamo. Ser jag 9 där eller? Du behöver nog nej. Ta ett steg ut om du skulle träffa den. Vi tar kobold nummer 8. Ja. Aj. Vilka bra slag vi har idag. Det gick inte bra. Jag har förbrukat alla bra slag i första. Hur är det de igen? Och de ska ju försöka göra någonting här. Jag fick ingen tur va? Eller? Jo, du får, gå. Ja, fast du var ju... Du hade 4. Jag bara tänkte, de har flyttat sig en gång sedan jag flyttade med sist, va? Ja, då kanske de har. Då har jag missat det. Då rör du dig nu. Ja, precis. Kobolderna sprang upp där efter han hade gått. Ja. Var det 4 steg kunde gå som mest, eller? 6 steg. Ja, 6 steg. Jag tänkte om jag nasit, om det påverkade. Nej. Det är bara att du kan inte göra en dubbelmove. Nu skulle du iväg åt det hållet. Jag tänkte att jag skulle försöka åtminstone försöka hålla din rygg om du går.
Ja, jag kan inte göra någonting så jag måste... Nej, precis. Jag känner precis behov av frisk luft. Ja, de mår lite dåligt. Så det, det bubblar i magen så. Då så. Nu får jag göra något. Kubold nummer 8. Han slänger nog iväg en mot Gorm. Hoppla. Plus 2, 18. 19. Aj, aj, aj. Sjuan mot Baumo. 20. Ja. Oh. Träff. Träff. Det är ju en... ska det verkligen vara det? Ja, jag har skrivit det så då kör jag det. Det är inte en sån utan det är... En D4. Två... No. Nej, det är en D4 på en sling va? Jag har skrivit ja. D3. D4 är det. Så. Det blir ju inte svär. Trea då. Och sen så försöker den här stackaren också träffa. Men det gjorde han inte. Med sitt spjut. Ska vi ta och... Där. Hur många hade han? Mind bonus på det. Okej. Han, vad gör han? Han har ju så mycket. Oj ja. Han har faktiskt en liten crossbow. Tre, så många han kunnat röra sig. Sådär. Då är jag klar. Nu är det Andros igen. Ja, jag schappar väl ut då. Det finns inte mycket annat jag kan göra. Så. Nej, du stapplar ut helt enkelt. Okej. Då tar vi en ny runda och då är det Gorm. Hur mycket ser jag här egentligen? Ja, du. Hade du slängt in stenar? Eller en sten bara, Andros? Nej, vi hade liksom fortsatt sparka den framför oss hela tiden. Okay. Så den... jag bara följde väggen ut. Så. Ja, den ligger typ här. Mm. Så du ser ju dem. Vilken tur jag har, för då kan jag åtminstone skjuta på någon kvold. Ska jag försöka skjuta på nian kanske så Bowman kan fly om jag lyckas höra? Mm. Han ser ju inte redigt va? Han är på. Nian? Mm. Ja, nu skulle du ställa ett steg neråt och skjuta emellan det. Det ska ja. Precis. Men då är man ju då står jag ju still där. Ja, jo. Mm. Eller ställer jag mig där? Ja, eller där. Så här även också. Mm. Men jag funderar på vilken som är mest hot nu. Han är ju skadad där nere med lite. Ja, jag skjuter på nian därifrån. Kör hårt. Får vi se. Aj. Ja. Jo då. Slut. Och sen skadan 5. Sådär. Det var ingen problem. Han är borta.
Då har vi Bamo. Så jag har faktiskt missat en sak. Så att ni kommer ha plus 4 på resten av slagen här nu. För att kompensera för misstaget. För att de här är nämligen dazzled egentligen. Eftersom de sprang rakt in i er ljuskälla. Jaha. Hur många moves kan jag göra och ändå skjuta? Ett move. Sex steg och sen skjuta. Då tre, sex. Så då. Ja. Och sen rulla. Titta. Oh. Vem skjuter mot? Ja, jag ser väl bara en egentligen. Ja, du har ju nummer 12 också där. Ja, ja det var en enkel etta. Vi tar väl magiken om jag ser honom. Okej, okay. Ja just. Nu ska jag inte göra så. Innan det kommer fler blixtar. Sådär. Då går våra vänner här igen. De tycker ju inte om ljuset här borta. Så att de rör sig uppåt. Mot öppningen där det är ljusare? Ja, just där är det väl lite sådär lite bättre. Ja, det är skitsamma. Men ni har fortfarande plus 4 på era lera. Och de kommer ha minus 4 på sina slag här. Kompensera det. Så att de har det inte alls kul just nu. Den kommer inte träffa någonting. Det var Johan. Den heller träffa någonting. Och han kommer inte göra någonting att han avvaktar det. Så, Andros, du tar det ut egentligen. Ja, jag är ute och försöker komma ihåg hur magen ska funka. Så. Ja, precis. Då är vi Gorm först och sen Bamo. Ja. Jag är ju i närstrid med honom där egentligen, va? Ja. Jag backar väl ut då. Yes. Och skjuter helt enkelt på kobold 8. Ja, det går bra. Jajamän. Träff och 7 i skada. Du ser att den gröna strecket flyttade sig åt andra hållet där. Ah. Så. Mamma. Tolv på tolvan. Skada, eller? Nej. Nej. 12 på tolvan, förresten. Jo. 12 på tolvan. Våra lille... Nej, gris. Faktiskt inte. Det verkar inte alls funka så där himla bra. De tänker inte gå ut där så att han kommer försöka använda sin sling igen. Minus 4 kommer inte funka. Aj, aj, aj. Och han har en hand crossbow som han försöker med. Gick inte heller så himla bra. Så gå om och Baumo igen. Gorm, du kan ju passera ut hit, ja, precis. Mm. Jag har ju fritt läge på tolvan om inte annat. Ja. Ja, det är ju den här jag ser där. Jag försöker, jag frestar. Mm. Och du har plus 4 bara för det, så att yes, det är träff. Och då får han... lite 8 i skada. Oj, oj, oj. Tämligen så mycket avkill. Bamo. Oh, vilka vinnarslag. Japp. Ja, det är ju plus 4.
Ja, ja, absolut. Ja, det är träff för fasen. Deal damage. Fyra. Sådär. För jag en kanske lång historia kort här. Too late. Vad sa du? Too late. Too late. Så är striden slut här. Och det finns två ytterligare kobolder här inne. Som inte vill fightas med er. Vad gör ni med dem? Ja, Anders, han vill ju experimentera säkert. Det skulle inte förvåna mig alls. Jag är ju inte sådär goody-goody av mig egentligen. Men rättvisa gillar jag ju. Kan vi i samspråk? Ja. Vi kan inte prata med dem, va? Eller? Bara någon av oss kan drakonik, men det... Nej, jo, men vi kan ju försöka få höra om de jobbar för någon. Ja, det var det jag tänkte. De kan ha få ord på common. Och det troligtvis inte tillräckligt för att kunna faktiskt få fram någonting vettigt ur dem. Ni skulle behöva kunna drakonik i så fall. Är någon som gör det? Nej. Oss, i vår grupp. Nej. Det är de andra. Halvåken. Kan han det om? Det tror jag inte, nej. Nej. Jag tror inte det är någon som kan någonting mer än common. Fast egentligen hade någon alternativ för det. Nej. Du kan ditt egna rasspråk så att säga. Så att Alve kan alviska. Vad heter det? Vänta lite nu. Jo, Andros borde kunna det. Mm, men för mig att han är sån. Mm. Och nej, det är släktet. Nej, inte så. Utan därför att du är ett magiker. Det är inte helt ovanligt att böcker är skrivna på just draconic. So let's say you can. Okej. Okay. Ah, förhör dem. Hårt. I så fall förhör jag dem, antar jag. Så... Jag antar att det här har gått några minuter nu så att vi lagt det här. Precis, håller de här fångna och skunken ligger och slickar såren där långt in i grottan och gör inte någonting för när. Om ni inte försöker på det, vill säga. Ja, jag sätter eld på den senare. nej, men frågar de väl om de har tagit någon annan andra vagnar från vägen? Och vad är så ifall lotet och vagnen? Vänta, ska vi se. Ska vi söka. Kan jag sätta folk? Vänta lite, ska vi se om jag kan reveala hela jävla stället här på en gång. Där. Oh. Så. Ah. Då ska vi se. Är det en hög med loot du hittar där inne? Ja. Det är man. Min. Jag vill dock att ni slår varsin spot hidden i så fall. Är det mind och subterfuge eller? Ja, precis. Mind spot plus. Subterfuge. Subterfuge. Mina slag har inte varit lysande på sistone. Nej. Kom igen. Gå om. Hjälp oss. Okej. Can we take 20? Ja, alltså gör ni en... Kör ni en take 20. Det total sweep.
ni gör en total sweep och ni är enormt noggranna. Ni kommer liksom spendera resten av dagen här. Vad är jag för något? Du är en rogue. Precis. Ja. Ni spenderar resten av dagen här. Inga problem. Så. Här fanns det en pit till. Den hade kunnat göra ont. Ja. Men den kan ni komma förbi i alla fall. I looten här så ser ni ju det ni letade. Gorm sitter där och längst upp och river och sliter bra i allting. Men det är ju lådor som tillhör körkaren. Det står ju Fredericks körfirma Homlet på dem. Det var praktiskt. Mm. Det mesta är tyger, kryddor, lite som här koppar, vardagsgrejer som skålar och grytor och muggar och sådana saker. Egentligen inte någonting sådär jättevärdefullt. Totalt kanske ett par hundra guld i värde. På alltihop. Ja, men det är ju hans som vi har egentligen, är det ju Fredericks. En del utav det. En del är nog inte hans. Nej, precis. Så det är. Däremot om ni kollar igenom den här kobolden som ni misstänker var den, så skickade iväg en magic missile mot det. Ja, tack. Så har han en väldigt fin ring på sig. Mm. Jag kör en detect magic på den. Sure. Vilken level är det? Det är en cantrip. Så. Den cantrip. Den är väl... Detect spell som magic. Just det. Ja, den är absolut magisk. Den plockar på mig för inte... Ja, med nödvändiga försiktighet och åtgärder givetvis, men alltid när det är främmande magiska föremål. Ja. Men då stoppar undan den i någon ficka någonstans. Mm. Absolut. Han hade ju på sig en hand. Hand crossbow. Så ska vi se här. Ja, faktiskt. Du upptäcker att den också har en magisk aura. Min. Du vet inte vad den är magisk, det är kanske förbannad. Ja, jag är cursed också. Ja, det kan det vara, men jag kan lägga rabab på den ett tag. Ja, som du vill. Jag stoppar den i en filt i min ryggsäck. Jag vill bara inte att få den identifierad någonstans som du kan. Ja, det måste vi få. Kan inte du det? Nej, för nej kan jag faktiskt inte riktigt än. Att det kommer så långt mer studier ännu. Jag kan, jag kan veta att den är magisk, men inte vad den gör. Okej. Okay. Det är lite känsligt om det där. Jag tror vi kan hitta någon som kan svara på den frågan säkert. Då skrev jag upp den. Hand crossbow magisk skrev jag upp på mig här. Men du, vad heter du nu? Du är Beaumont. Du som springer lätt. Kan inte du springa ner och sätta i hand körkaren och köra hit med vagnen? Kan vi lyfta på alla grejerna? Jo. Ja. Jag frågar också kobolderna om de jobbar för någon annan. Eller om de jobbar själva. De du får... du, men sådär jättebra. Pratsamma. Jag skulle nog vilja att du har något... Försöker du övertala dem bara vi är vänlig och trevlig, eller vill du vara lite arg? Jag kör min dolk in i hjärnan på den ena. Vad sa du? Jag kör min dolk in i hjärnan på den ena. Och sen frågar den andra. Okej. Du är alltså en intimidate. Fått plus två på det slaget. Plus två på det här hjärnan, okej. Okay. Jag blir död, fan, det är kobolder. Fega. Jag kan stå jämt och säga. Ja, du får plus fyra då.
Är det... Dessutom så luktar du illa med, så du får plus 6. Det är min ljus också. Ja, det är physical plus strength bonus. Ja, så det blir inte mycket där. Plus 6 alltså. Hoppla. Hallå? Vad hände det? Hände? Jag ser inte något resultat. Jag ser inte heller. Nej, det blev inget resultat alls. För du skrev en D20 plus 6. Oj. Jag har glömt skrivit plus 6. Nej! Nej! Aj! Det var så roligt. 1-2-1. Vad har jag tagit nu? Ja, det där är ju, det där är ju liksom en fummel. Det är ju en natural one. Du sluddar någonting och... du är inte riktigt säker på om du erbjöd honom smultrontårta eller om du gav honom en komplimang. Dessutom tror du att du stack ner den andra kobolden när han inte tittade. Nej, han inte tittade. Han ser inte att han är död nu. Nej, han har inte märkt det. Jag har använt smarnettårta. Rätta vad du vet! Nej, men har Bob dött? Det var ju... otrevligt. Nej, jag hugger huvudet av Bob då och så frågar jag. Fast pekar på honom. Fast jag kan ju inte säga något mer på common. Jag ser arg ut. Så igen och du får plus 10 den här gången. Ska jag så igen? Jag hugger huvudet av den döde kobolden under tiden. Och så är man jättearg ut. Ja. Och så kan du inte se det kanske. Det var bättre. Slår du inte så från början? För? Jag säger det! ja, så här, ja. Nej, men de har fått tagit order ifrån en någon maskerad typ. En maskerad typ? Mm. Alltså människostor, eller? Ja, som han där borta, pekar han på Baumo. Ha, så det var Baumor som var bakom det hela? Ja, det är de. Ja. När såg du honom senast? Ja, det var ju... Det var ju igår. Kommer han hit ofta? Nej, bara när det är vagnar som vi ska... anfalla. Och ta grejer ifrån. Vad säger han? Jag översätter vad han sa. Tack. Mm. Frågan då, när han brukar komma tillbaka efter ni har tagit då... Ragnar. Ja, det har han faktiskt inte gjort än. De har inte hämtat någonting. Nej. Eller han har inte hämtat någonting. Okej, okay, av detta vet vi att det är någon som har koll på den här vagnar går. Så det är antagligen någon i byn. Och också någon som inte har lika stort värde av själva varorna som att det går dåligt för vagnarna som kör dem. Precis. Vilket pekar rätt kraftigt på en konkurrent som vill att det går lite illa för honom. Ja, när jag söker igenom här nere och ser om det finns några papper eller någonting. Om det finns någon lapp skrivet eller något. Mm. Om du ger mig en liten stund så ska jag ha bara en sak som jag behöver lite reda på. Och det är det sista jag ska göra idag. Innan vi avslutar. Vad är det? Men. Där har vi den. Jag frågar också vad som hände med kusken som är från förvagnen. Vad sa du? Jag frågar också man vad som hände med kusken från förvagnen. Vad som hände med kusken? Ja. Ah, han blev dödad. Så han åkte mördad. Tog det nästan.
Jo. Nej, det enda han har, det enda du hittar, det är en liten svart skarabé. Som har några konstiga, så fyra konstiga tecken på sig. Skarabé, inte en skalbagg? Ja. Okej, okay. Jag visar det för Anna Ors. Är det någon magi? Nej. Vad är det här för tecken? Vad står det för någonting? Vet du det? Vet du det? Antagligen inte. Ah, han vet inte det. Vet jag det? Någonting? Nej, du har inte sett något sånt där innan. I've never seen one before. Kanske en präst skulle veta. Det finns ju det. Om endast vi kände någon präst. Har vi någon priest? Nej. Inte med. Nej, men vi låg väl en kyrka i byn, va? Ja. Absolut. Bra. Kan vi gå så vill jag vart minnas att vi kanske hade någon i gruppen också. Men, ja. vilket man som helst. Det är det sista för idag. We did something. Vi har ju den sista kobolden med, eller? Eller ska vi ha kvar han som vittne? Har han sett ansiktet på honom eller var han helt maskerad? Maskerad, så. För jag vet vem litar på ordet av en kobold. Nej, det är klart. True that. Om ni hänger kvar lite så ska vi se.